Kan ICA Basic, vårt billigaste sortiment bland ICAs egna varor, verkligen smaka gott? För att få klarhet så frågade vi några helt slumpmässigt utvalda kunder. Varsågod. Mm, jättegott. Mm, god smak och gott att tugga om du frågar mig. Mm, så gott. Kommer du ta mer? Jajamensan. Ja, helt okej. Nej. Wow! Det här är den godaste burkkonserv jag har ätit i hela mitt liv. Ja, alla älskar ICA Basic.